Då är det avslutspel mellan Västerås SK U14 och IFK Eskilstuna. VSK kom etta i sin grupp medan Eskilstuna kom tvåa. Vi kan väl köra hela kommentators cirkusen. Strålande väder här ute på Rocklunda. Det här är Apalby A5. Det är maj månad. Bollen studsar rätt fint på de här planen. De är väldigt torra faktiskt. Bra läge alldeles nyss utav VSK. Lite snabbare tanke så kanske man kunde spela bollen där. Nu har vi ytterligare ett bra läge. Messi hade suttit här i krysset. Den går in. Nej. Bra, det blir en hörna till VSK. Tittar man på gruppspelet så har VSK gjort 23 mål och släppt in 2. Så det är ganska bra facit. Ja, man har alltså gått runt på 2 olika målvakter också. Då blir det ännu bättre facit helt plötsligt. Och så vart det hörna igen. För IFK Eskilstunas del så, som jag nämnde, 10,2 i gruppen. Gjort 10 mål, sett in 4. Vilket innebär att man är lite mer skottglad i det grönvita gänget. Lindeberg som kliver in lite hårt.
Bra utspark av Erik Cianciolo. Frispark, Leo Kurtulo som blir nedriven. Jag tror att första riktiga skottet mot Eskilstuna kommer att resultera till ett mål. Åh, så vackert. Så vackert. 1-0 utav nummer 21. Ali. Som är en expertkommentator kan jag bara säga så här. Jag sa att första riktiga skulle bli 1-0. Jag har faktiskt inte så mycket koll på hur det har gått för andra VSK-lag. Jag tror att Future 04, också ASU-spel, vann igår mot AIK. Och spelar just nu mot Karslund. Ja, lite osäkert där utav Erik i kassen, men han reparerade. Det har gått ungefär 10 minuter av denna halvlek. Vi spelar alltså 2x20. Om jag inte har missat någonting vad som gäller i slutspelen. Jag vet inte vad domaren blåste för där, men vi gnäller inte. Vi fick bollen med oss. Vi är inte alls partiska eller så.
Den är gropig och den är hård. Känns som att det är lite svårt för VSK att spela sig ur vissa lägen. Jag skulle vilja ha det lite mer brett. Sen skulle jag vilja ha lite färre tillslag. Så fort någon av våra spelare får bollen så är det 2-3 stycken som är där och hugger direkt. Adam Padovan tror att han var med i handbollsmatchen plötsligt. Det blir väl lätt så när man hoppar upp i luften. Tittar vi på spelet här igen så ser vi hur tomt det är på kanterna. Har vi en skadad spelare i Eskilstuna-laget. Vi zoomar bort från skadan och zoomar in i framtiden. Där borta kommer han. Lionel. Kanske nästa generations spelare. Då är vi igång här igen. Eskilstunas ytterback nummer 31 utgår på grund av skada. Jag bara hoppas att han kryar på sig. Ungefär 3 minuter kvar utav den här halvleken. Taskig zoomning. Adam Padovan sätter lite press på målvakten.
och Emil Sten nickar ut den. Hej Leo! Nästan att man skulle vilja ha en till. Zoomar du ut så kan vi se på en gång hur det ser ut. Vi spelar väldigt centralt just nu. Vi håller oss i de innersta korridorerna. Vi behöver verkligen spela ut mera. Men vad vet jag? Jag är bara kameraman. Det är bara en gissning. Kommer vi en bra press, får vi se. Slut på första.